Jag ska berätta för er om e-commerce logistiker. E-commerce logistiker är en fantastiskt spännande utbildning som slutar i en yrkesroll inom logistik, inom e-handel och digital handel. Och eftersom i princip egentligen allting vi konsumerar idag har ett digitalt inslag på något sätt. Vare sig det handlar om att handla mat, köpa en film på nätet som man streamar på kvällen, eller det handlar om att köpa nya byxor eller skor, så kommer det ha ett logistiskt inslag i sig. Med andra ord, tjänsten eller produkten ska från punkt A till B. Och idag så poppar det upp massor med nya tjänster inom det här. Man kan tänka Amazon som är en av de största och främsta inom det här området. Med andra ord, e-commerce logistiker kommer att jobba med att optimera den här kedjan där företag ska leverera en produkt från grossist till egentligen slutkund. Vare sig det handlar om att leverera en pizza, en film eller dina nya skor som du vill ha imorgon.